Ja, jag heter Christian Harding, ska segla på den finska TP52 Zero Mission som är ett gäng som satsar på att komma väldigt, väldigt bra. Vi ska nog till och med försöka vara uppe och nosa och försöka ta line honors. Men det ska lite lättare vindar, så då kan vi ha en bra chans på det faktiskt. Så det är lite spännande. Och med i teamet här så har vi en bra tanke kan man säga runt hela, och det är ett hållbarhetsperspektiv. Så vi är världens första koldioxidneutrala racingteam. Så det är rätt spännande att få med ett sådant här fantastiskt fint projekt som Sameli och Ansi håller på och driver. Så det är superkul. I teamet så har vi mestadels finska seglare, men vi pratar egentligen nästan tre språk kan man säga. För att vi pratar svenska, finska och engelska. Så fort det blir någonting som är seriöst, då blir engelskan som kommer fram. Så det är alltid lite spännande, men alltid alla småsnackar lite och lite fram och tillbaka på sina egna språk lite då och då. Men när det verkligen, verkligen gäller, då vet jag att då pratar de inte finska, att det då är det engelska som gäller. Så det är tryggt att veta. Och sen har vi ganska roliga, spännande grejer fram emot. Så att det här är sista tävlingen för oss när vi gått runt här i norra Europa. Sen åker båten direkt ner till Frankrike. Och så är det dags för Copa del Rey på Mallorca. Och sen är det dags för TP52 Superseries. Även det på Mallorca i augusti. Efter det så är det dags för en tävling ner i Saint-Tropez. Och sen så blir det nog så att båten åker hela vägen ner till Australien. Och målet är Sydney Hobart i december. Så ett väldigt spännande år framför oss.